Alltså vet ni vad jag gjorde igår? Jag gjorde Botox. Jag var ganska nervös innan. Alltså jag kunde bara tänka på när jag har gjort fillers innan. För jag gjorde ju fillers i mina läppar för typ 5 år sedan. Alltså det är länge sedan nu. Och efter det har jag liksom aldrig gjort det igen. Det gjorde så jävla ont. Alltså så sjukt ont. Och då fick jag ju liksom så här bedövning innan och sånt också. Och så då igår skulle jag göra Botox. Som ni vet, som jag har snackat om en massa, så har jag ju massa problem med mina käkar. Jag gnisslar ju tänder och sen så spänner jag även mina käkar väldigt mycket. Och det har jag liksom alltid gjort. Men det senaste året har det blivit jättemycket värre. Alltså jag får så extremt ont. Jag får liksom så här riktig spänningshuvudvärk. Jag får ont i öronen. Och sen så ja, har jag ont i käkarna också. Jag har svårt att öppna munnen. Och jag har extremt ont. Jag kan inte göra någonting. För att jag har så ont. Så jag bara ligger helt utslagen i sängen. Och ja, det här har varit lite jobbigt. För det här har liksom så här påverkat mig ganska mycket. Jag har ju varit hos tandläkaren. Och jag har använt skena. Men det har typ bara gjort det värre. Och jag har läst på mycket om detta. Och om man är en sån person som gnisslar tänder extremt mycket och spänner käkarna extremt mycket, så det enda egentligen som hjälper det är att göra Botox. Så jag bara, ja, jag får väl punga ut den här kostnaden och bita i det sura äpplet och göra det här, för det här verkar vara det enda som fungerar. Jag kände mig väldigt väl omhändertagen där jag var. Jag var också så här väldigt orolig innan, var ska jag gå, och jag vill att någon seriös ska göra det. Jag vill liksom inte så här fucka upp hela mitt ansikte. Så jag skrev faktiskt på Instagram och frågade er om ni hade tips. Och då tog jag ett tips jag fick där som liksom kändes bra. Och det var där jag bokade tid och det var där jag var. Men jag kände mig väl omhändertagen och Sebbe var faktiskt med. Det var inte meningen. För han skulle bara skjutsa mig, men sen så visste han inte var han var. Så han kunde inte köra därifrån. Så han bara, ja, jag får följa med då. Det kändes väldigt seriöst. De ställde mycket frågor. Och hon som gjorde injektionen, hon var läkare. Eller är. Det kändes bra bara. Jag var rädd för att liksom så här hamna någonstans hos någon som inte riktigt vet vad den gör. Alltså, det kändes typ inte. Själva sticket, alltså det kändes inte. Det är bara så här, alltså typ lite så här att jag nuddar med något specifikt liksom. Alltså knappt någonting, och så här när det sprutades in. Kände jättelite, men alltså jag kan inte ens säga att det gjorde ont, för det gjorde det inte. Och jag var så förvånad, för liksom jag hade inte fått någon bedövning eller sånt innan. Så jag, och liksom så här när jag tänkte på när jag har gjort filler, så jävla ont det gjorde. Så jag tänkte, ja men det här måste ju också göra lite ont, alltså så. Men alltså det kändes typ inte. Så jag gjorde då injektioner här i den här muskeln här. Så jag fick 4 stycken injektioner på denna sidan och 4 stycken på denna sidan. Jag är lite, alltså här, när jag känner här och nuddar här, så är jag lite svullen. Och det gör pyttelite ont. Det tar ju, alltså så här, Botox är ju inte liksom direktverkande, utan det tar ju lite tid innan man märker effekt. Så om typ 2 veckor. Hon sa att det håller i typ 4 till 6 månader. Så vi får lite se. Jag har läst olika. Vissa säger typ 3 till 6 månader. Ja, det är lite så här olika. Det beror ju också på hur, alltså en själv. Ens kropp bryter ner saker olika snabbt. Så vi får se när jag behöver göra en påfyllning. Botox är ju liksom inte permanent. Alltså gud vad jag säger då. Klockan är typ 9:30. Och jag gick nästan precis upp. Men alltså båda katterna låg och sov i sängen. Och de var så söta. Och jag ville inte förstöra. Så jag så här, jag väntade på att någon av dem liksom skulle resa sig och gå därifrån. Så att det inte var jag som förstörde den mysiga stunden. Vi har fått barn. Det är en fiskmåsfamilj som har, alltså jag vet inte, de har nog byggt ett bo ovanpå vår så här fönsterkåpa här. Och sen så har de bebisar som har trillat.
Och den ena hade trillat ner i vår stuprenna. Alltså den var så fucking söt. Ja, alltså igår de var helt galna. Nu ska ni få så här världens längsta fågelhistoria. Men igår fåglarna var helt jävla galna. De höll på här som fan. De, alltså så här, jag trodde typ så här, någon höll på att renovera och typ slängde ut saker genom fönster och grejer. Men det var fåglarna som liksom så här, slog på rutorna och attackerade. Och typ Selma och Siri tycker om att sitta i fönstret ibland. Och så fort hon satte sig i fönstret så bara, alltså det är inte så här små fiskmåsar. Alltså ni vet såna här stora jävlar som typ är större än mig. Det var sådana som var där. Och så här, så fort de sa att Selma och Siri satt i fönstret så bara de så här började flyga in i fönsterna och typ satte sig på stuprännen och slog på fönstret med sina vingar. Och så där vi hade öppet, de stack in sina jävla näbbar där och bara hackade. Alltså så här, katterna blev asrädda, jag blev asrädd för jag hörde ljudet hela tiden. Jag bara, what the fuck händer? Och sen så, igår kväll så tittade jag ut genom fönstret och så såg jag en liten jävla råtta. Den var så söt. Alltså den var så fucking söt. Jag bara, Sebbe, där är en bebis. Och Sebbe kom springandes. Och han såg den inte först, för han bara så här typ tittade neråt. Och sen så såg han den och han bara, herregud vad söt. Och vi bara tittade på honom. Och den blir så rädd. Och så sprang den iväg i stuprännan. Och sen kom den tillbaka. Och Selma fick syn på den sen. Och efter det så lämnade hon inte fönstret. Och den blev jätterädd för henne, så då sprang den iväg igen. Så hon så har sprungit till stuprännan. Och så har den då en mamma och en pappa och en släkt på typ så här 15 fiskmåsar. Som sitter och skriker uppe på kåpan. Så fort katterna är i fönstret så attackerar de fönsterna. De vågar inte när vi är i fönstret, jag eller Sebbe. Bara när det är katterna. De, alltså fiskmåsar blir ju så jävla aggressiva när de har barn. Alltså det är inte så konstigt. De vill ju skydda sin bebis. Men alltså jag blir så trött på fåglar ibland. För att ibland är de så jävla dumma. Alltså varför de tappar sin bebis i sin stuprenna. Alltså jag vet inte, men jag, alltså, så här, jag tycker inte om fåglar. Jag är rädd för fåglar. Men jag tycker om fåglar. Alltså jag vet inte, jag har blivit så här jätteintresserad av fåglar. Jag tycker de är jättesöta. Jag vill klappa fåglarna. Alltså så här, jag har klappat fåglar. Någon gång när det så här har varit en fågel som har flugit in i fönstret och jag typ har försökt ta hand om den och sånt. Så jag har klappat på dem. Och de är ju så jävla mjuka, de är jättemjuka. Så jag vill typ ha en fågel att klappa på. Men sen jag vill inte röra den för att jag är fan rädd för fåglarna. Men jag vet inte, jag har typ blivit jätteintresserad av fåglar. Och jag tycker om fåglar jättemycket. Men sen så gillar jag inte dem för att jag är rädd för dem. Men jag tycker ändå om dem. Jag vet inte, det är jättekonstigt. Men jag tycker om den lilla bebisen för den är jättesöt. Det är faktiskt dags att ta tag här i badrummet. Imorgon ska jag fixa här inne. Inreda, göra om, fixa gardin och såga och sy och allt sånt här. Så det blir nästa vlogg. Så glöm inte att prenumerera. Men idag ska jag ta ut allt här och städa här inne så att badrummet är redo för allt fix imorgon. Really bad, bad. Little wiretap, yes, yes. Little Dodge in the IRS. Little Hayden from the tax man. Couldn't hurt that bad. Lovey's got hold of, they don't think it's alright. Throw Nola in a trash can. Gotta carry it in a big stick. Doing big things. Think I'm amazing. I don't care what the news is saying. That's a bona fide fact, man. I never feel that bad. Fact, tell me how dumb are you wasting your energy? Here's a saying we spurred out in Tennessee. Fool me once. Fool me twice. Can't get fooled again. Fool me once. Shame on you. Fool me twice. I can't get fooled again. I'm American. I can say anything. Ain't nothing feel better than acting with it. Love a little man in the land of his ignorance.
Den kom precis gåendes här, bebisen. Men den är fan snabb nu. Han gick ditåt, så nu ser man inte den mer. Men satan, vad snabb han var. Ja, jag har haklamp. Men jag vill inte spilla på min tröja. Både PMU second hand och Eriksjöpen är öppen idag. Så jag tänkte att jag skulle försöka besöka båda. Vi får se lite hur det går med det, för jag behöver ta bussen. Och bussförbindelserna är aningen sämre här vi bor nu. Vi var väldigt bortskämda där vi bodde innan. Här går bara en buss och den går inte superofta. Innan gick det en buss typ så här en gång var femte minut, en gång var tionde minut där vi bodde innan. Här är det typ så här en gång i halvtimmen. Jag måste åka in till stan. Och så tänkte jag att jag ska byta buss där, ta bussen till Gåsebäck. Sen vet jag inte riktigt hur jag kör sen. Jag antar att jag kommer behöva åka in till centralen igen. Och ta någon buss där för att komma till Erikshjälpen. Men jag vet inte riktigt vilken buss det är som går där. Jag har inte så bra koll på den sidan av Helsingborg. Men ja. Och sen efter det så behöver jag ta mig ut till Väla. Och då tror jag att jag behöver åka in till stan igen. Och byta buss igen. Kolla, där är den. Oh, jag tycker så synd om den. Men den har lärt sig springa. Den är jättesnabb nu. Och den kom där. Det är så synd om den, Siri. Jo, igår så kunde den typ så här knappt gå. Idag springer den. Så den lär sig ändå snabbt. Så förhoppningsvis så kanske den lär sig att flyga. Så att den kan komma därifrån. Vi måste mäta här lite. Det är nog lättare att göra så. Där. 78,5 typ. Jag hade varit så duktig. Lagt i is i en vattenflaska. Fyllt den med dricka, lagt in i kylskåpet. Och så tänkte jag att jag skulle ha med mig den för att det är varmt. Jag ska ändå vara borta i typ så här 4 timmar. Bra att ha någonting att dricka liksom. Jag tror fan att jag glömmer den i kylskåpet. Och ändå så liksom så här missade jag en buss för att jag gick tillbaka och typ skulle kolla fönster som var stängda och stänga av grejer och kolla en extra gång för att, ja, vad som brukar hända. Men ändå så lyckades jag glömma min dricka. PMU var ju guldgruvan, alltså jag hittade så mycket saker jag måste visa sen när jag kommer hem. Men nu ska jag försöka ta mig till Erikshjälpen. Jag tror att det lättaste är för mig att åka tillbaka till centralen bara och försöka ta en buss dit där. Det fanns ingenting mer på Erikshjälpen tyvärr. Bussen gick tydligen inte så ofta här. Nu ska jag försöka hitta en annan busshållplats. Jag vet typ inte var jag är, men ja, förhoppningsvis kommer jag rätt. Yeah, but...
har lyckats pricka in två affärer som inte hade det vi skulle ha. Så nu måste vi ändå, oj, gå till Elgiganten och rusta ändå. Alltså herregud, vad vi har hoppat grejer. Helt sjukt, vi brukar aldrig handla så mycket. Men vi tog många flugor i en smäll. Vi köpte skor till Sebbe för att han har haft alltså de fulaste skorna någonsin. Alltså så här, typ träningsskor till bebisar, och det har sett för jävligt ut. Plocka av linsen lite. Så han fick ett par skor. Och sen så köpte vi så här studentgrejer. Jag ska slå in det sen. En sån här bland annat. Och sen så var vi ju på Ikea. Så jag kan visa vad vi köpte där. Det är bland annat till badrummet. Men jag märkte när jag hängde upp våra kläder. För vi var av med lite kläder och de har jag hittat nu. Och vi hade absolut inte tillräckligt många galgar. För att i förra lägenheten så la jag massa tröjor och sånt här. Liksom vek in och la in i de här trådbackarna. Men så kan vi inte ha det här, utan det är mer som behöver hänga. Så då saknades det extremt många galgar. Så vi köpte två förpackningar med det. Vi köpte två såna här hängare som man kan hänga över dörren. Det är så himla bra att ha. I sovrummet så hänger Sebbe sina kläder på en sån här. I badrummet hänger vi handdukar på det. Jag vill ha en i walk-in closeten. Så att vi kan hänga väskor och sånt där. Och sen så tänkte jag hänga en till i sovrummet för... Den Sebbe har är full. Det blev även fyra såna här lådor. Vi får se hur många jag använder i badrummet. Men jag vet att jag behöver även såna här i köket. Och sen även i ett skåp här i vardagsrummet. Så vi kommer troligtvis behöva köpa fler såna här i framtiden. Men jag tänkte att fyra är bra. Och blir det över så kan jag använda det någon annanstans. Och det är bara... plus. Vi köpte även såna här gardinstänger som är såna här som man liksom kan veckla ut lite mer och så sätta mellan typ två väggar. Och det ska ju ha i badrummet. Ja, ni får se i nästa vlogg hur jag har tänkt fixa med det. Vi köpte lite inslagspapper till studentpresenten. Vi köpte även en studentpresent. Den står i hallen. Alltså jag är så trött. Jag har varit iväg sedan 12:30 typ. Jag har åkt buss så många gånger. Jag har varit i så många affärer. Och Väla är verkligen en sån här ställe där all energi bara sugs ur en. Och klockan är typ så 7:30 nu. Det blir lite tejp också. Jag var så osäker på om vi hade tejp eller inte. Jag tror det håller på att ta slut. Okej, nu till det som jag är mest taggad på. Och det är ju det jag köpte second hand. Den här blir ganska tung. Men jag köpte lite tyg och jag hittade den här. Jag tyckte den här var jättefin. Jag tror det här är typ någon babyslakan egentligen. Så det är ett lakan som är väldigt litet. Men jag tyckte mönstret var väldigt fint. Jag tänkte typ någon lite mindre typ topp. Eller kanske en kjol eller ett par shorts. Och sen så köpte jag två olika vita tyger. Och antingen, alltså jag ska sy gardiner imorgon. Men jag vet inte om jag ska återanvända några gardiner som vi har. Om det blir bra. Eller om jag ska sy helt egna. Jag vet inte än. Men det här var så här bara vitt lakan. Väldigt mjuka. Och den här hade till och med någon så här fint mönster. Jättebra tyg till att sy en lång vit så här maxi-kjol som jag vill ha. Samma sak med den här. Väldigt mjukt och härligt tyg. Så funkar också jättebra till att göra något sånt. Eller någon form av ovandel. Så det kände jag att de där kunde jag inte lämna. Jag glömde säga vad de kostade. De här kostade 35 och det här mindre kostade 15. Sen så gick jag ju loss på symönster. Alltså jag har tittat på så mycket symönster. Nya.
Och alltså symönster, det var dyrare än vad jag trodde att det var. Och sen så har jag kollat lite så här, jag kollade på Tradera, jag budade på någonting. Men det var någon jävel som budade jättemycket av mig, så jag vann ingenting. Först så har vi en väska, stoff och stil. Den här kostade 11 kronor. Och sen så hade de så här massa tidningar med bland annat mönster i. Och de här kostade 17 kronor styck. Så här kan vi säga, hej! Alltså, vill du veta något jättetråkigt? Vad? Porkström. Ja. Det måste vara när vi var på sjukhuset. Jag parkerade. Det var 2 kronor. De skjuter upp faktureringen. Ja. De har skickat ut en faktura till mig. Okej. Okay. Nu har datumet gått ut. Ja. Mm. Så jag fick betala 62 spänn. Den parkeringskostade 2 kronor. Sjukhuset? Ja, fan vad tråkigt. Men det var ju tur att det inte var mer. Jag tror du skulle säga typ så här, 600 kronor eller någonting. Nej. Den här såg ju ut att vara ganska ny också. Den är från 2013. Jag vet inte riktigt, jag har aldrig läst en sån här tidning innan. Så jag vet inte riktigt vad det är för innehåll. Liksom vad man så här får med. För det här är ju lite mönster här. Men är det allt här? Oj gud. Den här är ju hur stor som... What? Det här är ju fan värre än en pappa. Hur ska man fatta det här? Det här är ju hur mycket saker som helst på fattarnat som... Okej, okay, jag tror att det är... Ja, att man får allt det här och att allt det där är på den. Så får man väl hitta där vilken som är vilken. Eller... Allt du behöver veta om mönsterarket. Varje beskrivning innehåller en mönsteröversikt med uppgifter om på vilket ark A till D du hittar ditt mönster, i vilken färg mönsterdelarna är markerade. Rött, blått, grönt eller svart. Mönsterdelarnas nummer och de olika storlekarnas respektive markeringslinjer. Fattar hur billigt det här var. 17 kronor och så många olika. Så här jättemycket olika så här. Nu tror jag att fågelbebisen är precis utanför, för jag har den väldigt tydligt nu. Ja, och sen så har vi så här beskrivning på hur man gör allting. Gud vad spännande. Här har jag att göra, ska jag säga. Ja, så vi har den. Sen har vi en annan tidning här borta. Den är från 2000. Den här fastnade lite för att det stod... ja, men det var typ så här lite sommarklänningar. Och sen så var det lite olika byxor. Och ja. Det här är också typ vad som är i mode nu. Shit, här är jättemycket. Här är skitmånga klänningar. Byxor. En massa barnkläder, där är kjolar, blusar och toppar. Oh my god, där är några toppar som jag hade velat sy här. Jag vet inte hur bra ni kan se, men det är väldigt mycket att välja på. Alltså, när jag hittar de här, jag bara... Alltså det här är guldgruva. Det var jag tänkte, och jag köpte inte alla tidningar som var där. Det var fortfarande ganska många kvar. Den här är ifrån 2013. Det här var typ mer så här fokus på typ... 10 perfekta klassiker. Och sen, den här var rolig. Den här var såhär sommarmode. 80 idéer, sommaren är här. Den här är från 96, så den här är äldre än vad jag är. Och här är såhär överblicken över alla modellerna. Det var också några såhär lite basic grejer också som man kan göra som nybörjare. Alltså Sebbe, de här var jättenice. Ja. Ja. Hur var det? Typ världens bästa köp. Ja. Sen har vi en sista sak. Och det är också ett mönster. Den här kostar 15 kronor. Och det här är ett mönster för 3 olika blusar. Som är typ likadana. Eller inte helt. Men den har lite kortare armar. Det brukar vara så i sådana här mönster. Att det är så ganska liknande. Den här var inte ens öppnad. Så nu har jag faktiskt så att jag kan börja rita ut något av mönsterna här. Så att jag faktiskt kan sy någonting av tygerna som jag har köpt. I den där från 2000, där var ju något typ linne och sånt som jag hade kunnat använda mig av. Alltså, jag är så glad för det där att jag hittade det. Det trodde jag faktiskt inte. Jag tänkte jag kanske hitta någonting litet mönster. Men att jag skulle hitta så här mycket, det...
Det trodde jag verkligen inte. Jag vill hjälpa till. Vi hade sånt här snyggt Sverige-band som jag satte på. Här har vi kortet. Det här var det finaste vi kunde hitta. Det fanns tyvärr inte så mycket att välja på. Så det här ska vi inte glömma att ta med oss på fredag. Nu ska jag faktiskt duscha och tvätta mitt hår, så det får faktiskt vara allt för denna videon. Jag hoppas ni har tyckt om den, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!